Okej, vi håller på att packa det sista. Eller sista, vi packar allt. Inför Josse och Jonas bröllop som vi ska ha på då. Spinner dig så att säga. Klockan är typ 12. Jag vill meddela imorgon vid lunch på flyget. Vi åker från vid 10. Mitt pass har varit borta. Mina bilkrav borta. Men nu är allt i tryggt förvar igen. Els nya grej är att cykla till skolan. Och du är lite ansvarig för det, David. Ja. Så i morse frågade hon om hon fick cykla. Och David hade ingen koll på tiden riktigt. Så han sa ja. Så vi sprang till Els skola. Hon cyklade och vi sprang. Och nu ska vi gå och lämna Faye. Och sen ska vi gå hem. För jag var ju... Jag har ju en bild då. Eller jag hade redan planerat ut att vi skulle lämna alla för att säga hejdå. Jag höll ju på att börja gråta när vi sa hejdå till er. Är du? Ja. Inte du, för du tjuvligt stod med papporna. Men det gör ju såhär... Jag är största problem. Jag är för dem än vad det är. Men David, du stod ju tjuvligt stod med de här papporna. Ja, de pratade om något intressant. Nej. Hur gjorde du det? Ja, hur som helst. Jag höll på att börja gråta. Vi skickade in L. Nu är det Fejs tur. Och sen ska vi hem, packa ihop och åka. Usch, usch, usch. Det är första gången vi båda flyger i samma flyg från barnen. Ja. Det är ju idiotiskt att göra så. Alltså. Du gör en så jävla stor grej utav det här. Ja, för mig är det en stor grej. Är det okej okay, eller? Nej, för du gör så att du gör det för dem. Nej, det är inte jobbigt för dem. Fan, för dem säger jag, det kommer vara jättekul. Det blir bra, jag byter ihop för fan. Nu får du skärpa dig. Känner jag. Nej. Jag känner jag. Mm, ja. Vad mycket du känner då? Du blev irriterad på mig för att jag var ledsen igår. Ja, så nu... Det är en grej att vara ledsen och det är en grej att vara en otrevlig person. Oj, du har verkligen tagit här nu väl? Ja. Otroligt. Nu har vi checkat in. Jävlar vad smidigt allt gick utan barn. Ja, så alltså det incheckning, man lämnar väskan, man lämnar allt. Nu har vi suttit i loungen. Molly har alltså pratat så mycket om hur värt det är med SAS Plus. Jag tror typ att hon gör ett samarbete, apropå betalda samarbeten. Men nu ska vi gå på här. Landat och vi står och väntar på, men han har alltså flyttat hela... Det här är ett äventyr som heter Duga. Han har flyttat hela den här refugen. Molly, det här är ändå sjukt. Kom nu ska vi in i bit i havs, tänkte jag säga. Och Thomas, går det bra? Zon tar runt det ser jag det. Alltså forever att ta oss till hotellet. Men nu är vi här, jag har duschat. David, du ska duscha nu. Ja. Vårt rum. House tour. Verkligen ett trevligt rum. Här är poolen. Och världen har precis spruckit upp. Men man måste verkligen skynda sig nu innan solen går ner. Vi springer runt här som att det är Paradise Hotel också mellan rummen. Men nu är vi redo. Nu ska vi gå ner och fota. Och nej, jag hade behövt borsta. Har du en borsta eller en kam av något slag? Ja, det har jag. Jag har det med mig faktiskt. Det var borsta ut med. Så duktig, så duktig. Den gamla lockar. Eller du, jag kan använda kameran ner och så hänger jag upp sen. Ja, verkligen. Ja. Och då kanske du kan fota den ner också. Ja, precis. Ja, nu kör vi barnfritt. Det är problem, då är jag strandad. Med en gravid och en annan person. Här kommer de. Och vi ska hålla på att välja sound. Klara ska välja en hela sound till sin reel. Och hon väljer naturmusik. Nej, nej, snarare. Spa. Nej, mitt tuggummi. Kloster musik. Slem som hänger runt. Det är faktiskt Doritos. Ska vi matcha, Klara? Va? Ja, det gör vi. Men... Nej, men oj. Den här vloggen ska filma allt som Klara filmar, så ska vi se om det är fint. Ska vi se, så gör du en copy bara på den här vloggen. Här ser ni Klaras vlogg från ett annat perspektiv. Det är jättebra, det är bra. Klara? Ja. Var kan jag skicka min faktura? För jag hittade både låten och texten. Nej, texten har jag hittat. Jo, det var jag som skrev plus. Det var jag som sa att texten skulle vara. Ja, sa hon som dig. Sa hon som dig? Ja, det sa hon. Alltså, hon har inte gått klart skolan. Klara, du är ändå en kandidat. Du får visa det nu. Nu har vi precis kommit hem och jag fryser ihjäl. Det är så kallt. Nej.
Och allt har gått bra med barnen. Och nu ska vi gå och lägga oss. Alltså för att vi har varit barnfria så har jag haft värsta natten i hela mitt liv. Och nu ska jag äta frukost. Oj, vet du vad David sa? Nej, vad sa David? Oj, ska du gå så till mig? Oj, ska du gå så? Och då säger jag, ja, hur går Molly? Han bara som en flygvärdinna och du går som en städerska. Jag har så ont i mitt... Har du sovit så här? Alltså det är ingen luft här inne. Öppna ditt fack. Nej, men jag fick ju panik. Nej, men öppna. Var är airconditionen? Det är den där. Va? Lådan. Vilken låda? Jaha, men varför hjälper ingen... Eller varför har ingen sagt att man sitter på den då? Öppna fönstret och vädra lite här. Jag tyckte att det var varmt. Som en flygvärdinna. Och jag är städerska. Molly, jag mår skit alltså. Ja, vi får dra på för de stänger. Molly, dra på. Jag hade så ont i huvudet. Oj, ska du gå så? Han sa, oj, ska du gå så? Och jag bara, vadå, hur ser Molly ut? Han bara, som en flygvärdinna. Och han bara, du ser ut som en städerska. Var han flugit private eller? Ja, precis. Vad jag också tänkte. Så här är då städerskan. Och här är flygvärdinnan. Ja. Så nu har vi ätit frukost, flygvärdinnan och städerskan. Ja. And off we go. Jag ska gå till Klara och se om jag kan låna hennes dator och skicka över vloggen. Jag ska gå till Klara och låna hennes dator och skicka över den här vloggen. Klara? Jaha, hon pratar telefon. Sorry. Men så det är som att vi är på kollo. Okej, det var helt värt. Det var helt värt. Oj, vad fula vi kommer vara. Ja, jag sa precis det. Vi tre är fula tillsammans. Nej, ni är fan. Där kan man se. Här är de som inte haft make-up faktiskt. Jättefina. Jag var glad jag blev. Oj, vad jag fin är inte... Ja. Good for you. Och vilken tid tänker ni att ni ska sminka? Ja, nu. Om jag ska ha något i närheten av. Det blir inte bättre på att jag gör det nu. Snarare tvärtom. Tror du henne kan släpa oss efter bilen så vi kan skrapa? Ja. Det har spruckit upp här. Och vi har ju alltså typ det bästa rummet. Vi har balkong. Och ska börja fixa oss. Mitt hår tar ju 3 jävla timmar att torka. Ja. Ja. Kort litet avbrott för Molly kom in och skulle låna schampo. Nu kör jag lite mask här. David har varit, alltså han kom också. Han har varit i stan. Som är 5 minuter bort. Det är det som är så synd. Jag hade velat tvätta mitt hår igår. För då hade jag hunnit också gå ner och strosa lite. Ja, och nu ska jag mig i ordning. Om en timme typ går shuttle till hotellet. Enda nackdelen med lösor är att det tar sån jävla tid att torka. Jag har haft så ont i huvudet idag. Jag trodde fan inte att jag skulle komma upp i syn. Jag får nog svara Alvedon. Ja, jag tar med mig det. Några Alvedon. Och sen hoppa in i min klänning. Och sen äta. Och sen åka. Jag är så hungrig. Klockan är som 2:30. Molly. Jag ska springa ner och hämta. Alltså första chatten har jag åkt nu. Tycker du jag ska snedbena eller mitt? Det här är snedbena. Det är ganska fint att sned. Gud vad jag lät oengagerad. Men jag tycker faktiskt sned. Det var jättefint för dig. Okej, nu ska jag gå ner och hämta hårspray. Jag ska hämta hårspray. Men du har ju din sån här och din sån här. Ja, men det får jag ju ta sen. Det är lite stressigt. Jag fick hjälp att klara. Hitta location för fotografering. Ja. Ja, det är iväg då killarna 10 minuter innan vi skulle åka på att köpa pizza. Och det är ingen som vågar säga nej till den här gravida kvinnan. Så de åkte vind för våg. Jag älskar också att jag styr era män. Så. Ja, du gör det. Du känner... Vad är det för fin bild du tog, Molly? Den vill jag också ta. Nu ska vi i alla fall upp och dricka. Klarar du att tagga på lite bubbel eller? Jag är taggad på en fucking Cola Zero. En fucking också. Nej, alltså jag är taggad. Jag är skittaggad på bubbel om jag hade fått dricka bubbel. Men allt, jag är så Klara, taggad ingen på att bli full faktiskt. Okej, när kommer din för... Jag vet vad vi ska... Fast du kommer liksom inte vilja lämna bort pojken. Va? Jo, det kan jag göra. Hur tidigt då? Till vem? Till dig? Nej, men nej. Du bara, nej, men jag till John, till John. Jaha, jo. Så det vi kommer göra, Klara, vi kommer styra en... Nej men, jag kan ta. Nej men, alltså, du menar, är ni gifta? Man bara, ska jag fatta skämt ibland? Men gud, när ska ni gifta er då? Ja. Nej, jag vet. Men gud, vad har du tänkt där, David? Vad har du tänkt där då? Vad menar du? Med giftermål. Jag har tagit lite tid, jag är klar. Alltså, jag har inte ens fått en ring, så jag ska inte säga något. Nej, men du har vill, ju liksom påbörjat någonting ring, som du inte har avslutat. Nej men geografin, det är det som inte stämmer. Jag vill se Sydafrika om hon vill inte. Vad fan ska vi se? Jo, fast dit hade jag velat då. Men Klara, det är ju min drömresa.
Jaha, gifta sig där. Det handlar inte om år. Ja, visst. Kom Klara, vi går. Kom, vi går härifrån. Ja, han har följt efter mig 13 år. Fattar du hur det känns? Alltså, 13 år? Pizzabudet. Men gud, vad obehagligt. Ja, då går jag lite awkward bakom. Så här man bara, ja, 13 år. Lås in. Vi låser in alla i det här sällskapet, känner jag. Nu. Alltså, jag kan bara säga att den här vloggen för mig är så weird. Så här är alla mina vloggar som din, den här vloggen är hattig och ruttig. Usch, det här gör mig jättestressad. Vet du, det här stressar mig, för jag gillar ju att ha en planerad vlogg. Och nu jo, är det därför du är så bra. Oj. Nej, du är duktig. Det är därför du är så bra, jag är så dålig. Det är så nej, för du är duktig. Kommer du ihåg att du haffade tag i mig en gång? Du sa så här. Jag bara, Klara, vad ska jag göra för att bli stå på YouTube? Du bara, det finns vissa grejer. Du behöver struktur, du behöver hålla kameran still. Inget av det har jag gjort. Jo, det är stressigt. Jag gillar inte att kolla på någon som gör så här. Det är jag. Ja, men det är typ jag i den här vloggen också. Men jag kan också säga att jag gillar inte att ha struktur i vloggandet. Jag gillar att ha en plan på vad ska jag vlogga. Nu är det så här, jag vet inte vad som kommer. Så jag har typ inte pratat någonting. Jag har typ bara haft, du vet, musik och härlighet. Jag såg ju att du filmade ut ur bilen igår. Landscape. Är ni? Ja! Fru Svanberg ska ha bubbel nu. Hurra! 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 Jag är så glad att du är här! Du kommer bli ännu gladare, Josefin. Skål för er! Skål! Ja, det vet jag inte. Jävlar, det är en viktig del. Hur ska det gå? Jag tror att pappa ska få vi måste bli gifta, höll jag på att säga. Vi är redan gifta! Woho! Oj, nu ska vi fånga buketten här. Sövande grön! Han är lite nervös. Du är inte alls nervös. Vi inväntar ju brudpar. Aha! Så nej, rille rullen, oh det är inte det. Warm up. Vi har lämnat folk bakom oss. Let's just say we left people behind. Men klockan är ett och jag och Molly har kommit hem. Och vi har sparat lite pizza. Vad har du gjort? Och jag är helt slut. Men det har varit en fantastisk dag. Och nu så är det time to sleep at last. Ja, jag fick ju nästan inte åka hem för Lojsan. Men I'm here. Och imorgon är det poolparty. Min kamera har liksom inte mått så bra den här resan, känner jag. Men nu är jag på väg, vi äter frukost. Jag ska dricka lite kaffe på vår balkong. Sen ska vi röra oss mot... Jag kan inte se blod, det går inte. Hur går det? Nu ska vi i alla fall på pool party. Och vi fryser ihjäl. Men vi har också inte på oss någonting. Hej då, stora hunden. Det känns som vi är deras barn. Ja. Vems barn? Lollobö och Henriks. Jättebra. Titta på den här pizzan. Oj, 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 oj. Hej! Mrs. Svanberg! Det äts på ett sätt. Ja, vad kul. Buster är du nu? Alltså, det här var så gott. Pizza delivery. Chèvre. Ni vet att det finns chèvre här. Chèvre. Alltså det finns riktiga gäster. Jaha, vad kul. Heter en av dem. Nej, gör den. Vad heter den? Alba. Alba. Så Johanna var ju när hon var full. Hon bara, måste gå och dansa med Alba. Det är typ fem gäster. Det tycker alla kul. Men Lojsa, jag kan ju berätta att Lollobö hittade ju David och Buster stod göra någon dans här ute igår kväll. Alltså de stod alltså på baksidan här. Stod ni och gjorde en liten söt dans. Mm. Alltså jag blev bara rädd. Ni är kära. De typ steppade och snurrade armkrok. Och alltså nej, men... jag bara, vad är det som händer? Herregud.
Jag också att Buster gick och igår. Jag måste börja bråka för att han gick och la. David kommer till mig och säger... Nej, du satt och grät och försökte gå ner honom. Ja, att du var borta i 40 minuter. Men stackaren och sen så går jag ner. Bara, och så, ska, så säger David bara, var är Buster? Jag bara, det är ingen mening, han är uppe på rummet. Han kommer att lägga sig, han är för trött. Sen kommer hon på. Nej. Och sen, nej. Och David bara, jag bara, nej men gå inte upp. Jag tror han kommer bli arg på mig om jag har sagt att han är där uppe. David går upp, alltså 5 minuter senare så ser David. Och bakom skuttan honom, skuggan, det är Buster. Och jag bara, ursäkta. Hand i hand. Ja, och jag bara, vad fan sa du? Han bara, nej alltså jag frågade bara om inte han skulle följa mig ner och festa. Jag bara, du var ju så arg på mig. Ja, jag blev ju förbannad. Du var ju arg på alla, Lois, som var ju rasande. Ge mig ditt hemliga knep. Alltså att Buster, han ville ju steppa utanför. Ja, han var lite med det. Ja, ska vi inte bara gå ner? Bara, vi går ner och hoppar lite. Nu är det dock så varm. Är du taggad på flight hem? Ja, jag är taggad på att fastna i... Alltså jag känner att jag är ansvarig för alla ungdomar på det här bröllopet. Vart kan jag skicka fakturan? Alexander går transfer, kan du boka? Kan du göra det här? Kan du går transfer på riktigt? 15.30. Skämtar du? Nej. Oj, emellan svenska skolleken tror jag att ni förstår. Och jag vill bara tillägga, just har du fått ett klart för den som förlorar och grip. Den blir puttad av sin partner. Ja, den har väl tagit för mig, ja. Ja, det är det. Och ni vet ju vad ni ska göra, eller hur? Man håller upp skon den det gäller. Most likely to. Ja. Det är för att... alltså, vem är... Okej, första frågan. Vem i hushållet använder sex som en valuta? Vem är bossen i förhållandet? Oj, ja. Den var snabb. Jag fattar. Vem är det mest synd om när den är sjuk? Gå och säg hej då till brudparet. Och sen är det den långa färden hem. Och den får vi se hur den blir. Och nu har vi fått meddelande då från vårt flyg om att vi är sena. Och vi har då bara 40 minuter i Zürich i vårt connecting. And I am so excited to see how this is gonna turn out. Check-in we close 40 minutes prior to the original plan. Så nu har vi alltså då, det handlar om 15 minuter mindre. Vilket innebär att vi har då 25 minuter connecting flight. Och vi ska ta oss från terminal 1 till terminal 5. Vad säger ni egentligen? Jag tror att det är nice. Alltså, spelar Anis kanske, Buster? På riktigt, vi checkar in på ett riktigt jävla spa-lyxhotell. Tar varsin 90 minuters massage och så kollar vi på skräckfilm och äter mumservice. Äter mumservice? Mumservice. Den här har alla på rad. Jag är trött. Jag är hungrig som en gris. Ska inte du ha John Rus? Nej, jag tar honom som baguette. Vad ska du ha till? You think we're gonna make the connecting flight? Are we gonna make the connecting flight? Alltså, min pojkvän är en riktig diva. Ja, det är han. Alltså, en liten diva. Ryggen får vara med. Han har ryggen fri. Han har ryggen fri. Herre! Ska jag få första ringleken? Vill du ringa ner oss? De har standby. Vad såg ni det nu? Hon fyller år. Nej, hon fick reda på det. Så de bara så, happy birthday, you get the standby. Vad är det? Va? Då får hon väl pengar? Det är att hon vet inte om hon kommer med planet. One night in Zürich and the world's your oyster. Da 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 da. Hörrni, vad händer nu då? Hörrni, Alice kommer inte med flyget. Hon har standby. Nu kommer jag börja gråta. Vi måste ta ett beslut. Varför händer allt med? Ni ska inte flyga med mig. Men skit, nej, vi vill inte, men du får vi kolla med dem hur det blir med connect. Ja. Exakt. Just det, jag måste ju gå och hitta min kamera. Ja. Men du, ska vi inte eller gå... Eller så har du tagit. Nu gör vi så här. Du hittar Gertrud. Ja. Ja. Vad är hon då? Jag hittar Lost and Found. Du är bäst att se var vi är någonstans. Jag går med Buster för det blir bäst konto. Ja, och vi går och snackar med någon här. Vem går och hittar med min kamera med? Det får Alice göra. Men, eller vill också låt konta. Mig bara sätta mig ner. Kan vi kolla var det går för flagg? Går det direkt imorgon så är väl det najsare. Ja. Nej, vi måste se vad vi får. Alltså, ja. Vi får en voucher. Ja, på mat. Var någonstans? Här på flygplatsen. Men är det inte trevligt att hänga kvar här? Kan vi skriva till dem i hotellet där ni bor, i den lägenheten? Nu går vi runt här som hemlösa. Försöker få tag i Loisas vloggkamera då som annars jag kommer få skit för. Men nu håller Buster på, han älskar ju bara att köpa grejer. Ja. Så nu vill han gå igen igång på nya biljetter, men det är inte värt. Att fixa nya... Va? Vad gör du nu? Ja gud, vi borde få köpa något till barn. Ja. Men innan det, akta. Innan det så vill jag säga, det är ingen idé, vi kommer ju åt. Du så gillar glitter av Janas. Varför säger du så? För du gillar det. Jag gillar glitter, ballinas och sånt.
Men då gillar jag fyrkantiga vad jag. Men kan du inte ta den där med lite snurrar? Det är väl... Åh, spännande bara. Det jag vill säga är, vi kommer ju behöva åka det här flyget oavsett, och så kommer vi få stanna i Zürich, för annars kommer vi inte få... Fast det känns så mycket jobbigare att stanna i Zürich, det är det. Alltså det känns bättre med Cannes. Men vi kommer inte åka till Cannes, vi kommer vara i Nice då. Men då kommer vi inte få pengar för det, vill jag säga. Ekonomiskt av oss. Jag tar inte så mycket. Jag, mitt bolag omsätter alltså, inte så mycket. Vi åker till Zürich. Missar den, då betalar ju de hotell. Ja, exakt, och det är värt. Problemet är att då får vi ett 6 morgon flyg imorgon bitti. Ja. Det är en jätteosäker orange. Jag vill hellre stanna. Ja, men det är... Vad vill du ha? Nej, det är inte på riktigt. Jag vill hellre stanna till eftermiddagen. Då. Men vad blir det här, en lång semester? Men ska vi inte bara ta till Maldiverna och stanna där tills flyget går? In Zürich and the world's yours. Oj, Moa gråter ju. Time men to... Men vi försöker hitta information för att se om vi ska sova över här eller om vi ska sova över i Zürich. Så Loisen åker ner den här rutschkanan och hon sa ett av 10. Med dig, la du till. Nej. Du har inte gjort det med mig, sa jag. Du nej, då ansåg att du och jag sitter i varandras knä. Okej, okej, okej. Man måste ringa dem så vi vinner 1 av 10. 1, 2, 3, 5. Du trodde jag skulle välja 7. Vadå, sen att jag åker med dig då? Jesus Christ. All färda ut genom säkerhetskontrollen, hitta otrolig födelsedag för dig. Happy birthday. Happy birthday. Nu ska vi i alla fall gå och försöka hitta någon security eller information disk. Och försöka reda ut den här situationen. För att hälften av oss, alltså de som tjänar bra i det här sällskapet, vill ju stanna i Nice och göra en trevlig kväll och ta in på hotell och köpa nya biljetter. Men för mig, jag åker till Zürich och sen kommer jag att försöka... Jag att försöka. Men jag tycker vi kollar det här, för jag tycker att hon hade fått lägga 6000 plus hotell. Jaha, vad har ändrats? Nej, men ifall de hjälper oss att boka av. Nej, jag tycker det. Ska inte vi åka på tjejresor till Marbella härifrån, du och jag bara? Vi har en bil och åker. Bil? Those who knows to knows. Those who knows to knows. Vi har liksom tagit omvägar för att ta oss ut och det är så här. Jag vet inte, nu känner jag också så här, nu börjar folk också bli lite irriterade på mig för jag har tvingat alla att ta den här flighten. Och fan för det. Men också att vi vet inte hur det här ska lösa sig. För jag är lite stressad av att Loisen tror att hon bajsar pengar och vill ta in på lyxhotell här i Nice och stanna 3 dagar till. Så nu känner jag bara... Jag behöver... Vi bajsar pengar. Nej, jag känner bara, jag behöver se mitt intresse i det här. Och det är att komma hem. Fort som fan. Men jag sa ju att det här skulle hända. Jag kanske är en sån här spådag. Vem vill spå sig hos mig? Men gud, hur långt var det här? Alltså, jag kom på att ni har ju barn. Ja. Det var tråkigt för er. Den detaljen. Alltså som ni saknar. Ja, absolut. Och som saknar er. Och Molly är liksom redan hemma och jag bara... Ska du, jag har ju liksom tjejmat folk som tog tidigare plats. Ja, jo. Look at me now. Där jag, det är... GT, hur går det med din macka? Hur kom hon ens hit? Jag är helt svettig också, David. Ja. Vad sker? Men alltså jag tycker det här är ett kul äventyr. Alltså vad är vi för människor? Folk kommer ju också vara så här. Det är på 30-åriga kollektiv. Nej Fred, det här kommer bli jättekul. Vi fixar bara bad. Han har inga badbyxor än. Men när går planen? Alltså vi landar. Alltså 19.45. Vi landar alltså när de börjar hårda vårdplanen. Men gud, Theo, det var en minibuss. Vi hyr en minibuss och så kör vi alla bara hem. Ja, vi kan, alltså, det hade varit mysigt att köpa en bil. Kan inte du köpa en bil då? Ja, jag kan säga så här. Jag har försökt. Men jag har inte kommit överens med massan. Jag har suttit och skrivit. Men, det bästa, för vi vet ju inte om det här flyget kommer. Råd. Och flyget blir mer och mer försenat. Men i försäkring får vi inte tillbaka någonting. Nej. Om vi inte får pengar för flyget. Om det finns ett problem så vi behöver boka ett annat så tar jag det. Så då kan jag... Ja, så. Känns det bättre då? Mm. Ja. Vill att jag liksom swishar på en gång så att du har det på liksom... Nej, ingen ska ju betala. Jag har inte depositkonto. Jag har inte depositkonto. Ska vi lägga oss alldeles under tiden? Har du cash? Då kommer vi gå till banken. Ja, nej, men lyssna. Vet du det? Vi kommer väl inte betala för det? Jo, om det blir betalning så tar du bara ditt kort. Ja, det var det jag menade. Då tar jag din biljett.
Jag tjänar pengar på det här. Vi kommer att offer you the first availability that suits you. And if you need to stay in a hotel by that time, they will also offer to you a voucher, or they will tell you that go ahead and you book this one, or provide you, as I mentioned, the voucher you will be using to do this, or they will book it for you directly. Okay. Okay, great. I will talk because we're all about 15 people leaving with this flight. So I will check with them and see what we're going to do. And I'm so sorry to be thinking, Anything else that can be for today? No, that's all. Thank you. Yeah, welcome. Thank you. Tack för absolut, alltså ingenting. Då är det bestämt, killarna, jag tror att det handlar om att David och Buster, vi har varit i Frankrike. Och de har typ inte umgås för vi har bott på olika locations. Så nu känner de, och nu känner de att de vill umgås. Så nu är de så taggade, de fick tårar i ögonen när de pratade om den här middagen. Precis som du fick tårar i ögonen. De använde min födelsedag som täckmantel. Oj va? Nu. Då hade du haft med något hotell upp. Har. Jag har ju det, det var det permanent. Kan vi inte alla, jag tycker vi ska hålla ihop. Jag tycker vi kan vara lite effektiva. Nej, spring och hämta. Ja, kom nu. Alltså det kommer ta en halvtimme med den här bagaget. Ja, nu har det anspråkat ur totalt. Jo, du för det här är en av de fulaste människorna jag någonsin träffat, vet du? Jo, för du kör både hängsle och livrem. Du bara, bestäm ni, jag är på. Nej, så här var det, sen jag försökte lösa bla bla. Sen var det rörigt, jag har hela tiden sagt vi åker till Zürich och tar det därifrån. Men det gjorde det du inte, och David. Jo, men sen sa jag såhär, okej, för David märkte att David verkligen ville stanna. Då sa jag, okej, stanna du David. Men hur kan vi inte värdesätta att vara här och ha det trevligt? Jag kan inte värdesätta det, för att om jag inte kommer fram imorgon. Men det gör, fram kommer vi alltid. Okej. Och det, kom, alltså det är det som jag menar, det kommer att kosta 10 000 när jag har flygbiljetten imorgon. Nej. Jo. Nej, det kommer inte göra. Vad kostar den då, Norwegian? Den kostade 2,9. Exakt. Ja, det är inte 10 000. Nej, men och jag fick inte boka om till den tidiga flighten idag för David. Boka om idag? Jag vill ju boka om, sådär ja, där som du skrev i natt. Ja. Och det fick inte jag för David. Nej, för du har tvingat alla att vara här så länge. Det var inte därför, nej, David tyckte det var för dyrt. Nu ska vi ringa på. Nu är det inte. Du får inte boka om. Utan... Ja, då är vi på väg. Hur känns det att vara 50 minuter, Alice? Låt Alice vara, hon har haft en liten traumatisk dag. Ja. Hon har gråtit och jag har... Men Alice, du borde vara, du är den gladaste. Du borde vara gladast, för du hade ju fattat vara för själv i Zürich. Hade du inte varit late så hade du varit själv. Ja. Dyraste kvalitetssidan. Nu ska vi umgås. Nu ska vi andra också. Hon sa att det var 20. Jag har inte fått någon information om det. Jag tycker vi ska in på kasinon och försöka spela tillbaka alla pengar vi har fått. Ska vi gå till kasinon sen? Nej. Men det är 18 stund, det är då Alice kommer in va? Tack. Så ska ni säga något och vara lite rolig nu. Alltså hela min energi är verkligen så borta. Jag kan inte. Jo, du måste skaffa den. Här borde vi bo. Ja, här borde vi bo. David, här borde vi bo. Det kostar 250. Nej, du skämtar. Ja, jag bara nu. Det kostar alltså 60. Kan vi försöka vara trevligt? Ja, jag är inte arg, men jag tycker bara att du är orimlig och att jag är ledsen att du tog dina behov före mina. Vi liksom sitter så här. Alice fyller år idag. Nej men du, vänta, jag vill bara säga en sak. De har inte sagt något om extra sked. Servitören såg att de var kära och kom med sked och blinkade lite till. Jag vill smaka. Ska vi be saxofonisten komma hit? When the moon hits the sky like a big pizza by that summer. Frukost för genetingen och sen idag. Det är ingen frukost. Och vi ska göra ytterligare ett försök att ta oss hem idag. Och idag, eller så här, försök. Idag kommer vi komma hem. Men idag kommer vi hem. Idag kommer vi hem. Ja, i alla fall jag och Lojsan. Alice och grabbarna, vad som händer med dem? Det finns inga garanti. Men Alice går under oss. Hon kommer också hem idag. Killen Alice, har ingen. Nej, Alice får ju välja själv. Va? Är det fel på vad är din favorithotellfrukost? Min favorithotellfrukost? Jag gillar pannkakor. Det finns ju här. Men också att vi gjorde odds game och att vi ska bara resa hem då i våra wedding gown. Du blir det. Nej, du sa bara oddsen att vi. Alltså att man måste filma allt med dig för att det ska liksom gälla. Hur som helst. Idag kommer vi komma hem och jag längtar så mycket efter mina barn. Nu är jag med. Jag kunde inte sova igår kväll för jag blev stressad. Men jag bara, vi kommer landa 15, jag kommer typ inte hinna hämta dem. För nu har jag bestämt mig att jag vill ju hämta dem på. För då har jag bara, men mina föräldrar kan hämta dem, ska vi. Jag bara, nej, jag vill ju hämta dem. Jag vill komma där på gården och så vill jag att de ska springa. Visst? Nej, men jag känner samma.
Vad sa du? Det är lite narcissistiskt. Nej, men det är väl ingen som har sagt det. Ja, men jag tänkte säga att det är väl ingen som har sagt att jag inte är narcissist. Han behöver inget. Och det värsta av allt är att vi har verkligen inte njutit av... Jo, det har vi. Ja, det är jättekul igår. Alltså igår skrattade jag så mycket så jag har pissat på mig ungefär 8 gånger. Ja, ja, ja. Men... Så vi har haft jättekul. Vi hade ju kunnat... Vad händer här? Nice. Nice. French Riviera. Oj gud, Alice har haft en så tråkig kväll och bollat det roligaste som en ny butiken. Men det var inte så kul, va? Tackar. Incheckade och klara nu. Och... Jag har aldrig något bättre. Men så bra humör. Ja, exakt. Och till och med, jag fick ju själv då, för jag får alltid själv, eftersom att jag då är gruppens mood manager, så fick jag själv att folk tyckte att jag var otrevlig igår. Men då fick till och med Alice rikta in och bara, så David bara, men du var så jävla otrevlig igår. Tänk om du hade haft det här humöret. Och så började de gå på mig och så kom Alice, men det var inte så lätt. Och det var verkligen inte lätt att hålla humöret uppe. Särskilt som att jag var ledsen, eftersom att jag då i måndags föreslog att vi skulle byta biljetter. Igår och åka tidigare, men David ville ha för dyrt. Jag vill ha varit hemma i 15 timmar nu. Men David tyckte det var för dyrt. Men nu har vi fått en upplevelse. Ja, och det var roligaste kvällen. Och David har också lovat mig att jag aldrig kommer glömma sig fan sådär. Hur som helst, så nu ska, vill jag säga då för att Lojsan, som skyller på att det är jag som har tappat bort grejer och sånt. Hon har tappat bort sin kamera på flyget, så vi går runt på Lost and Found. Och skyller på mig, du vet så fort något... Har du tagit mitt kort? Har du tagit mitt simkort och sen det här... Det är ju för att du ljuger. Jag ljuger om tid. Ja, du ljuger om allt. Du skarvar sanningen hela tiden. Nej, jo. Så är det inte. Jo, så är det verkligen. Så är det. Nej. 100%. Nej, men alltså jag kommer inte gå 8. Nej, jag kommer inte, det går inte till terminal 2. Nej, jag vet inte. Så, jag får ringa SAS. Okej, okay, så nu ska vi till våget. Och det är det. Och it's been a trip you guys. Och jag vet att den här vloggen, jag har inte, det har inte varit så lätt att vlogga så mycket från bröllopet. För det har, hänt, det har varit i gasen hela tiden. Men jag hoppas att ni har gillat en glimpse som ni har fått se av Josefs bröllop. Och jag hoppas att de har haft en otrolig dag. Och det har varit en otrolig upplevelse. Och nu ska jag äntligen komma hem till mina barn. Jag sa ju i vloggen tidigare att Lojsan hade glömt sin vloggkamera på flyget. Vi vill fixa det. Nu har hon också glömt en påse med svindyra souvenir-t-shirtar som vi köpte. Jag har glömt på hotellet. Så att min, jag har inget ansvar av att som försvinner med Lojsan. Men jag förstår att hon vill skylla på någon och jag kan ändå känna att det är okej att hon skyller på mig. Men om vi är överens om att det aldrig är jag utan att tjafsa om det med hotellet. Och nu är jag på Arlanda.